Jag tycker alltid att de här NPC-eventen är riktigt bra. Och jag har ju varit med länge nu och varit även nere i Marbella förra året också. Så att jag uppskattar det. Och det är därför man kommer tillbaka också. Mycket bra måste jag säga. Man kan väl inte ha det så mycket sämre. Så det är så här man ska det när man har det som sämst. Hejsan allesammans och hjärtligt välkomna till Fågelbro. Mitt namn är Marcus Pankvist och det vi är på idag är då NPC Stjärngolf. Är ni laddade? Ja! Då ses vi ute på banan. Det går ganska bra faktiskt. Jag har ett bra lag. Jag slår mest bort bollar till höger och vänster för att liksom ändå visa liksom hur man inte ska slå. Och får de andra att känna att de är mycket bättre än mig. Ja, men det har gått bra. Vi har tur med vädret, vi har tur med drickat och har tur med många saker. Spelet har vi ännu inte haft tur med, men det tror jag kommer. Aj! Vi tycker att det här är ett fantastiskt event. Det är i en härlig miljö och vi har chans att nätverka, träffa alla glada spelare. Ja, det är bra. Rulla på lite nu då, snälla. Det går ganska bra faktiskt. Tyvärr, nu när vi måste räkna många slag så går det lite sämre. Vi är nöjda och glada. Fågelbro som bana tycker jag är makalöst fin. Det är en av Stockholms absolut finaste banor. Så till och med jag som är, egentligen är känd för att kasta klubborna längre än vad jag slår bollarna och skrika med svordomar än folk som har Tourettes. Till och med jag har roligt på Fågelbro. Så det säger inte lite. Vi kommer från NPC och vi är här idag och kör stjärngolfen. Och vi har ju fantastiskt väder och det är helt underbara människor. Vi bjuder på kaffe, så har man inte glatt humör innan så har man det garanterat hos oss. Tre hål, en poäng, det säger väl det mesta. Värdelös start, men det är många hål kvar så jag kommer. Och hela daget kommer. Dagen är ganska bra start. Det är inte så noga. Det är kul att spela golf, det är sånt här väder, trevliga killar att gå med, trevlig tävling. Vad kan man mer önska sig? Vi är här för att marknadsföra vår klädkollektion och skapa kontakter med olika profiler. Vi har vår golfkollektion, Originals-kollektionen. Jag tycker det alltid är så jävla proffsigt och det är en tävling som vi pratade om i början här nu, liksom, att det ska gå fort. Det får inte ta 7-8 timmar, det ska ta 5 timmar om man ska ha roligt. Och jag tror ingen vill spela golf för 7 timmar, det orkar man inte. Så att jag tror att det här är ett proffsigt event och bra priser. Nära båten här, jag började putt nu, så nu jäklar. På det här hålet så har vi en Anutech 530 SPD som hole-in-one-pris. Så våran önskan idag är att någon ska slå hole-in-one så vi verkligen får visa att vi har någonting att komma med. Ja, någon som har varit nära? En meter från en kvart sedan. Travhandske. Alltså det har gått förvånansvärt bra faktiskt. För det var jag. Så att om du filmar oss, följer med nu så kommer du få följa med de som vinner hela tävlingen. Eller det sista hålet nu? Ja, det kanske det är. Är det vårt sista hål? Ja. Då vinner vi inte. Ja, men den är uppe. Jo. Gått helt okej faktiskt. Vi började på 18, det var väl inte det roligaste direkt när alla fyra ska skåra.
så blev det inte så bra. Men sen på ettan, då hade vi full pott. Alla, vi tog ju säkert 12 poäng, men det skulle man haft på 18. Det gällde inte på ettan. Jättetrevligt arrangemang, suveränt. Jag har varit med 4 gånger tidigare tror jag och vunnit 2 gånger. Hur många gånger har du vunnit? Det är superbra, det är fint väder, solen skiner, så att det är 100%. Vi tycker att det är en bra kundkrets här och mycket trevliga människor. Så att det är ett event som brukar ge bra resultat i slutändan. Kolla min spärr, kolla, han är för jävlig på de individuella, kolla nu! Det här är ett härligt arrangemang och det här är en sån här grej man ser fram emot varje år. Och så när det är vinter i december, då tänker man tillbaks på en sån här dag. Det är fantastiskt. Jag håller på att byta grepp här. Jag har ju någonting som heter See-Through Grips, som är ett silikongrepp som vi är ensamma om, där man kan lägga en etikett under. Och i och med att greppet är transparent så får du fram logger, färger, namn, vad du vill så att säga. Och det har gått många sådana idag. Det beror på att liksom, man kan göra helt själv. Det är lite svårt. Tvåa tror jag den kom på Fredrik och Philips 100 mest pinsamma ögonblick. Som sagt, redan på 81 och sen på andra plats var vi på mark på 87 och sen hade vi några som gick riktigt jäkla bra och det var ju Lätt Element ifrån Övik. Tack för en härlig dag med en fin gemenskap. Vi är väldigt ödmjuka och fantastiskt jul. Det andra året som jag är med på det här och det andra året som NPC är ute på Fågelbro. Så att det här toppar förra året tycker jag. Så det hade varit jätteroligt att ha NPC här idag. Ja, vi har haft en fantastisk dag. Det är alltid lättare när vi har bra väder och sådär. Och nu har vi haft det. Vi har haft tur hela touren nu och vi är inne på tredje. Vi är i Stockholm. Och vi har för andra året varit på Fågelbro. Och det känns mycket bra. Det är en organisation och en anda där ute som vi vill ha i våra event också, så att vi är klart nöjda.